Hej och välkomna till Sundhult. Idag är det söndag och det är söndagen efter snöstormen. Vi hade snö ett par dagar på raken och framförallt blåste det väldigt mycket. Så att det blev väldigt ojämnt. Det blev ganska höga vallar på vissa ställen, nästan ingen snö på andra ställen. Jag måste se ut med huset, hur det har. Det är knappt någon snö in till huset, sen så har det blivit en liten vall jämte. Vi kom ju aldrig iväg till Reko i Kungsbacka i onsdags. Så nu tänkte vi idag att vi skulle ta och köra en liten extra utlämning i Kungsbacka och fixa dit äggen och hönorna som de kunderna hade beställt. Det verkar som att de allra flesta har möjlighet att komma idag istället. Och det är ju bra. Vi ska se om vi kan hitta Christian och se hur det går för honom med skottandet. Det känns som att jag har skottat konstant nu i några dagar. Vår traktor är inte i ordning så att vi har fått ta det för hand. Våra postlådor de har fått sig en törn. Kan nog inte bara vara snön som gjorde att de låg en meter bort. Så vi har inte fått upp dem, men de står i alla fall upp nu. Och gå in i äggbackeriet. Här har vi ett element i packeriet för att se till så att det inte blir för kallt här inne för äggen som förvaras här. Och då brukar jag göra så att när jag ska packa så vrider jag upp här så sitter jag här med fötterna in till. Så får jag varma goda fötter medan man är här. Det är så kort tid så det påverkar ju inte temperaturen i hela packeriet. Här har vi då äggen som ska packas. Här har jag ett fack för att lägga hela och rena medium och large. Och sen så har vi en trave här med small. De äggen säljer vi mestadels till Ave bageri i Fridensberg. När de bakar så, och de ska ha ett visst antal gram ägg så kan det vara smidigare med små ägg än stora. De här är ju istället extra stora. Titta, XL-ägg. Det här vägde då 93 gram. Gränsen för XL går vid 73. Visa på att det här är ett 73. Ja. Yeah. Det är ju så då att XL är gränsen 73. Large 63, medium 53 och sen är allt där under är då små ägg. Här är ett litet ägg. 49 gram. Så att det är ju hyfsat stor skillnad på de äggen. Sen har vi då en stämpel. Äggen är okej. Så stämplar vi dem med våran kod för Sundhult. Det står även Sundhult på stämpeln. Och så är det ju en kod för vilken typ av äggproduktion som man har. Noll hade varit om den var ekologiskt certifierad. Och vi har ju då inte certifierat vår produktion utan istället så ger vi då ekologiskt foder. Och får lov att skriva det då på etiketterna att det just är fodret. Är ekologiskt.
Men eftersom vi inte är certifierade så kan vi då inte skriva att det är ekologiska ägg. En stor anledning till att vi inte är certifierade, dels så tycker vi att det är bättre att bli certifierad av kunden själv. Det vill säga att vi kan dela med oss av allt vi gör och kunderna får komma hit och se det i verkligheten. Och då tycker vi inte att vi behöver betala till ett certifieringsorgan. Sen blir det ofta väldigt styltiga regler när det gäller certifiering. Det är gjort för stora enheter och reglerna passar inte alltid för mindre gårdar. Så det är ganska dyrt. Sen en regel som vi har svårt att uppfylla, det är hur mycket foder som är producerat på gården. Vi köper ju in värpfodret och även de ekologiska fodergrönsakerna. Vi har ju en del grönsaker själva, men det blir ju bara väldigt lite saker som blir över. Så istället så köper vi ju ekologiska fodergrönsaker från Tångagård och då slipper det bli svinn på de grönsakerna när de sorterade till butik. Man kan ju antingen ta och putsa, ta äggen ett och ett och lysa dem och sortera dem. Och det kan vara en fördel när hönorna precis har börjat värpa in. Då är det ganska stor skillnad på storleken på äggen. Och då när man plockar dem för hand så har man känslan i handen för vikten och kan sortera dem rätt i storlek. Men när äggen börjar bli lite samma storlek eller lite jämnare i storlek, då kan det vara lättare att man tar ett helt flak. Då tar man och lyser dem på ena sidan med spetsen uppåt. Sorterar alla äggen så att spetsen är uppåt och kollar om det är något som är för litet. Och om det är något som är lite skitigt. Sen tar man det diskade flaket och lägger det på. Lyser och ser om det är något som behöver plockas, putsas väck, halmstrå eller någon liten fjäder eller så. Sen lyser man på den här sidan och det man tittar efter då det är att dels om man ser en spricka. Sen kollar man att luftbubblan är där den ska, det vill säga i den trubbiga änden. För är det en spricka i ägget, då brukar luftbubblan söka sig till den sprickan. Är det så att även hinnan har gått sönder, då är det inte säkert att det finns någon luftbubbla alls. Och så tar vi och vänder på den också för att se att man inte missar något på den här sidan. Det är inte alls dumt att använda mobiltelefonens lampa. Den är starkare än alla specialägglampor som vi har skaffat. Och dessutom så går det ju att få ner den så här mellan äggen. Så där. Då är det bara stämpeln kvar. Då ska vi ta och ge oss av till Kungsbacka för en extra utlämning av äggen som inte kom dit i onsdags. Så att fäller vi sätena i bilen
så får vi plats med totalt 9 backar. I backarna i stapelbart skick så får vi en plats med 6 flakägg i varje back. Men det går ju att toppa då med ett 7:e flak. Så länge man inte ställer backarna på varandra så går det fint. Så 7 × 9 är då 63 flak får vi plats utan att krångla. Nu blir det inte fullt så många flak idag. Alla har inte möjlighet att komma idag. Snart ger oss av till Kungsbacka. Åkade vi ut för lite trubbel på E6an. Det var stopp på E6an av en olycka. Så vi kör en liten omväg här nu. Tacka. Hälsa. Ja, det ska jag. Hej. Mörkret. Passade på att titta in Hede Outlet och se om vi kunde hitta några vinterskor. Men det gjorde vi inte. Så det blir bara att rulla hemåt. Hoppas att vi slipper några problem på E6an på väg hem. Det är tydligen fortfarande stopp i norrgående. Men det ska nog gå fint detta. Det ska bli skönt att komma hem till gården och familjen och hörnerna. Men jag säger helt enkelt hej hej från Sundhult.